Nein, nein, ich habe keine Farben. Ich will nicht schnell in der Farben spüren. Vänta. Är den på eller? Det är lite skumpigt. Sweden. Sweden. Ja. Good football. Yahoo, yahoo. Really, that's football, eh? You like football? Yes. Yes. How long you from Kosamui? 2 weeks. 2 weeks? Yes. Ah. We go home on Friday. Happy, happy. Yeah. Happy New Year! Had elephant and a name? Horn. Oh. A lady. A lady. She's a swine. Oh, it's a fog. Eat. What? Horn, see my sunshine. Nu är vi uppe i djungeln. Ja, vi har aldrig varit där långt upp. Du satt en elefant i alla fall. Ja. Väldigt söt. Han sjunger väldigt bra. Aj, ta den då. Lite skumpigt och lite seko är det nu. Ja, men vi blir lite tunga också. Va? Viktigt. No, nej, nej, nej. Lady eat, nanny. Vad fin hon den var. Jag tyckte att det var så smal i halsen. Kom och tot, bang, ön, hit, pung, titta på det gött. Det kan säkert finnas aser här i tränarna. Maja, Maja, Maja. Ba, no banana. Come on. Yeah. Oh, you like to eat.